Tingsrätten håller huvudförhandling i mål mellan åklagaren och Robin Andersson med flera. Parter med ombud kallas i sal 1. Vi kom dit, vi tog oss in. De är många grisar i ganska små utrymmen. Det är betonggolv, nästan ingen halm. För oss i gruppen var det väldigt smärtsamt att se att det är så här de här får leva hela sina liv. Och när vi väl fick upp dem i famnen så blev de lugna och det kändes tryggt och bra. Om en hund hade hållits instängd hela sitt liv på en liten yta, helt utan stimulans och kanske sovandes i sin egen avföring, då hade vi kallat det för regelrätt djurplågeri. Men bara för att vi gör precis samma sak med en gris, då är det föredömlig svensk djurhållning. Och det finns ju någonting väldigt problematiskt i det här som är viktigt att belysa för att kunna förstå varför vi har gjort det också. Känslan var väldigt stark för mig när vi kom dit och släppte ner grisarna på gräs. När de för första gången fick gå på gräs och böka i jorden och ha fritt utrymme att springa omkring. När dörren öppnas efter en lång färd så hör du skrik och du luktar död. Du sänks ner i ett litet utrymme. Snart sticker det i halsen på dig och det känns som om du brinner upp inifrån. Du andas sina sista plågsamma andetag. Det är situationen för grisarna 2016. Som blir fråntagna sina enda liv för att människor har ett intresse av att utnyttja deras kroppar och sen döda dem och äta upp dem. Så känner vi på dörren och den är öppen. Varpå vi som skulle gå in, jag var en av dem som gick in, går in i den här första lilla hallen som är utanför innan man kommer in till där hönorna är. Men min upplevelse när vi kommer in sen då i själva hallen där de här hönorna bor hela sina liv är ju att det inte är särskilt mycket frihet. Om jag var en höna i djurindustrin då skulle jag vilja att någon räddar mitt liv. Faktum är att vi inte behöver utnyttja och döda djur överhuvudtaget. För vi kan leva som veganer och ändå uppfylla alla essentiella behov. Vi i tomma burar står åtalade för stöld. För att olovligen ha tagit vad annan tillhör. Men vi menar att det är något grundläggande fel med att djur överhuvudtaget betraktas som saker eller egendom eller ägodelar. Dörren som vi fick lov att bryta upp för att kunna rädda Selma och Louise, det är en sak. Det är något som varken kan känna glädje, smärta eller rädsla. Men ett djur är ingen dörr. Det förtryck som vi utsätter icke-mänskliga djur för är en av de största moraliska katastroferna någonsin. Det pågår dag efter dag efter dag. Det är inte bara rättssamhällets skyldighet att förbjuda utnyttjandet och dödandet av djur. Vi har alla ett ansvar att inte delta i det här våldet. Och det behöver faktiskt inte vara svårare än att byta ut maten på vår tallrik. Så att vi i framtiden kan leva i ett samhälle där alla får vara med och där alla räknas och där alla har ett värde. För ingen är fri förrän alla är fria. Och jag undrar, om jag får fråga rätten, om det är fel att orsaka någon lidande och död, borde det då inte vara rätt att rädda någon från samma öde? Det spelar inte så stor roll om vi döms hårt eller om vi döms milt. 10 individer kommer inte att behöva möta en för tidig och meningslös död. Och det är viktigare än alla eventuella påföljder.